Nu har vi kommit fram till vårt fjärde och sista temaavsnitt som kommer handla om mindfulness. Mindfulness har ju nästan blivit lite av en trend, men kanske är det något som skulle kunna vara värdefullt för oss alla. Här idag har vi Sten-Olof Månstråle, mindfulness-guru, samt River och Sudora Nam. Jag hoppas jag uttalar era namn rätt. Stein-Olof. Ja, mindfulness, vad innebär det? Glädje, skratt, hjärta, andas. Jag tänker, ni har ju alla praktiserat mindfulness under en längre tid. Va? Hur påverkar det era liv? River, Sudora, berätta. Bra, det påverkar dem bra. Bra, ja. Jag tänker, Sten-Olof, du ska ju visa... Stein-Olof, du ska ju visa mig några övningar senare här, men vad är det viktigaste att tänka på? Jag har ju förstått det här med andningen, att det är något viktigt där. Jo, men den gammal lärare, när jag var liten guru, en liten guru, kanske 4-5 äppel hög, så tänkte jag att jag går bak Ramundbergets västra topp och möter min dåvarande lärare. Min guru, han säger till mig på detta vis, när jag står där och tittar han djupt in i ögat: du måste andas, annars dör du. Ja, det är tungt. Ja, vackert och tungt. Jag tänker, finns det något som är svårt med mindfulness? Nej. Det är inga svårigheter. Inget som är svårt. Kanonlätt. Kanonlätt. Hålla på med. Bara du har hjärtat, skrattet och andningen som vi sa förut. Jag tänker, du ska ju egentligen visa mig några övningar här idag. Jaha. Jag tycker du kan komma ner på golvet där. Ja. Sätt dig gärna på knä. Så ja. Ja. Nu hör man att det knakar lite, det är bra. Det är åldern tror jag. Ja, det kan vara det med. Så tar du, går ner på alla fyra. Och sen titta ut. Och sen ingen Svenne Hedlunds puckel. Den ska ner så. Titta långt ut över horisonten. Långt ut. Ja. Du får kraften från oss. Du får skratt från oss! Går du. Ja, det är lite internskämt du kör. Du skrattar alltid på det. Och sen lyfter du ena benet. Så. Titta ut över horisonten. Oj, det var svårt att hålla balansen här. Och så kommer jag här. Gammal gurka. Vad tänker du när jag säger gammal gurka? Det är lite är det roligt? Jobbig ställning här att stå i. Ja, kan jag ta ner mindful. Ja, gärna. Mindfulness är jobbigt. Det är jobbigt. Det sliter. Ja. Men hjärtat ska vara med. Jag känner att vi får bryta för idag här. Jättetrevligt att ni kom hit får man väl säga. Dagens träningspass för mig. Tack för de här veckorna. Hej då.